Anna Brolins puss med TV4-kollegan tokhyllas efter intima bilderna. Vackraste. Anna Brolin är en av våra mest folkkära TV-profiler. Hon hyllas gång på gång för sin talang i rutan, men inte nog med att hon fängslat tittarna. Hon har även kommit nära sina TV4-kollegor, några närmare än andra. Efter att ha publicerat en pussbild med kollegan och vännen Rania Kjemon Olsson hyllas de båda profilerna. Anna Brolin har lett flera stora TV-satsningar genom åren. Hon har programlett allt från Farmen till Biggest Loser och Efter Game. Svenska folket kan inte få nog av den strålande stjärna hon är, och varje gång hon är i rutan överöses hon med beröm från tittarna. Inte nog med att Anna Brolin är en skicklig programledare. TV-tittare tycker också att hon har en utstrålning utan dess like. Bryter ifrån mot utseendehetsen. Men att vara en offentlig person har precis som det mesta, både positiva och negativa sidor. I en intervju med Aftonbladet har Anna berättat om utseendehetsen och kommentarerna hon får då och då. Absolut, det har jag gjort. Det där sitter också i. Jag är uppvuxen på 80-talet och 90-talet då det var någon form av bantningshets. Jag kan tycka det är jobbigt att få kommentarer, och vissa dagar är man mer sårbar. Vi har ändå väldigt snälla tittare, men det är klart att det kan förekomma extremt elaka kommentarer. Det finns ju de där trollen som opererar, och när det kommer till dem kanske man får vara lite vaksam på hur mycket man ska ta åt sig, har hon sagt till tidningen. Men även om det ibland kan kännas tungt när någon kommenterar ens utseende på ett negativt sätt, så menar Anna att hon numera mest blir arg. Dök även upp en pussbild på de två vännerna. Efter bilderna i sociala medier hyllas nu vännerna av följarna. Vackraste tjejerna, skriver en person. Så mycket partykärlek, skriver en annan. Vackra flickor, skriver en tredje.